Jag tänker flytta dessa damer och herrar från vänster till höger som att de går och skapar äventyr. Jag keyframar först farmor. Början och slutet på banan. Och jag tänker eventuellt flytta kameran sen så jag gör lite extra distans på själva förflyttningen. Här glider de fram. Smidigt som en Lucia. Lite långsamt. Justera. Ja, ganska acceptabelt. Men jag vill också att de ska boppa upp och ner. Inte bara gå vänster och höger. Så jag går in i mitt dokument där jag har pastat in de bästa skripten. Och jag copy-pastar det skriptet och går tillbaka och pastar in detta i verkligheten. Justerar alltså till 2 gånger per sekund och 50 i amplitud. Utmärkt. Därefter gör jag lilla tricket att jag allt klickar på positionen på lagret under och klickar fram så att jag kan dra kringlan på, eller kanelbullen, piskan på positionen på precomp 7 där då, till positionen på farmor. Sen så skriver jag dit en punkt och väljer ett time. Och så i parentesen skriver jag time minus. Och där lägger jag på, nu är det en sekund senare än farmorlagret. Det är det, som det är på en sekund så blir det lite för tråkigt. Så jag förskjuter den lite igen. Det är 1.2. Så det blir lite mer levande. Och sen så kommer jag också flytta ankarpunkten på barnet eller barnbarnet för att det var lite för lågt ner i förhållande till farmors kroppshöjd. Sweeps! Bättre. Jag gör till och med så här att jag klistrar in den här. Och så justerar jag bara tiden. Det är samma kod. Det ska ju följa farmor dem också så att jag kan bara allt klicka och pasta in och sen justera tidskoden på de olika karaktärerna. Jag ställer mig på ett ställe där jag ser ungefär allihopas avstånd mellan varann och försöker justera så att alla får liksom sin screen time så att säga. Så att ingen text för mycket utan någon annan utan att det blir en trivsam följd för ögats fröjd att beskåda slemparaden på väg mot kungen av slem.